Välkomna tillbaka. Nu ska vi prata om en film som både, det är nästan som en kollision mellan en sån bullyby scener från en Astrid Lindgren-film och någonting helt annat, nämligen våld och krig. Och det är du, Stefan Jarl, som är anledningen till att jag inte knappt har sovit. I natt, för Det är en väldigt stark film, just för att det är så starka kontraster. Ja, det var ju liksom utgångspunkten helt enkelt för att diskutera brutaliseringen av vår tid. Jaha. Det vill säga att eh, vi har tagit så mycket för givet här, i, särskilt freden i vårt land. Fredigt var 200 år har vi haft. Men situationen är ju lite annan mm. idag. Så då vill jag ställa vårt liv i detta förträffliga land mot om vi skulle råka i samma situation som många andra länder mm. har drabbats av. Mm. Och det, världen krymper närmare och närmare. Mm. De där ute blir nästan våra kompisar som vi sitter och tittar på. Mm. Även om det utspelas på andra sidan jordklotet, så genom tv genom nätet har vi fått det knät här hemma. Mm. Det här handlar framförallt om en, fa en familj, en mamma och en pappa. Mm. En till synes vanlig familj som bor i en väldigt Härlig, sån riktigt svensk miljö. Röd stuga med vita knutar. Ja. Och så är det en liten pojke, som egentligen kanske är huvudpersonen ja. som eh, från sitt barnperspektiv tittar på sina föräldrar och tittar på tittar det som händer. I det här fallet så har det redan börjat hända saker. Och, eh, av någon anledning så kommer det in helt främmande, mycket hotfulla personer in i familjens kök. Vad är det som händer här, man får fråga? Ingenting. Det händer absolut ingenting här, eller hur? Va? Den här mannen påstår att han bor här alldeles ensam så då undrar man vem fan är du? Kan du reda ut det åt mig? Ha? Kan du reda ut det här nu? Så du snäll. Mm. Eh, Eva Röse, Henrik Nordén och eh, Petra Andersson var de vi såg här. Mm. Och Det som hände, det här är bara försmaken av vad som sen kommer att För Det kommer bli mycket, mycket värre och påminna om det vi hör från kriget i Syrien. Och... Ja, och i många andra länder. Liksom. Mm. Just detta att eh, vi vet ju om eh, och får ständigt bevittna vad som händer i andra länder. Och Jag vill ju ställa frågan kan detta hända här. Mm. Och Hur skulle vi reagera? då? Skulle vi tillhöra de här modiga som vi gärna tänker om oss själva? Mm. Att man skulle utföra hjälte då och då annat, eller skulle vi bara vara fega och inte våga mm. protestera, inte våga delta, vara tysta? Eh, du måste vi... ha konfronterats med dina egna känslor. Vad skulle du ha gjort för det? Ja, det, är det? Jag ställde mig med den frågan själv. Alltså, mm. genom mitt politiska engagemang, som har varit invecklad mycket under de år som jag har arbetat och även gjort film politisk film så ställer man ju sig den frågan ständigt. Alltså, Vad är min del? När måste jag agera? När måste jag ta ställning här? Alltså? Mina dokumentärfilmer har ju också den, det personliga tonfallet. Det är ju inga objektiva dokumentärfilmer, lika lite som spelfilmerna har varit utan de vill ju visa den upplevelse, redogöra för den upplevelse som jag har, hur jag ser på världen helt enkelt. Så att det, dokumentärerna har varit väldigt subjektiva, inte alls objektiva dokumentär. det Här kan jag ju ställa den här problematiken med hjälp av skådespelarna på ett annat sätt. Eva var den första jag frågade. Eva som jag beundrar väldigt mycket för hennes mod, hon var ju med i underkastelsen mm. en gång i och exempel i den svåra rollen. Då sa jag till Eva att jag har en idé om en film som handlar om vår tid verkligen. Om du ställer upp, då kan jag göra filmen annars inte. Mm. Så det började väldigt mycket med Eva. När hon sa, ja, ställer absolut upp. Eva Röse, ja. Ja, Eva Röse. Och då vågade jag skriva manuset. Varför var det så viktigt? Jo. Kriget ser annorlunda ut än, nu för tiden än vad vi har lärt oss. Nu är det ju så att Förr så tänker vi på krig som en soldat med vapen som krigar mot en annan soldat. Mm. I och med Balkankriget så kom ju det här nya med våldtäkterna mm. in. Men en soldat som ett led med sitt vapen intryk, för... kan, ja, som kan, kan skjuta i en annan människa. Men våldtäkten drabbar hela familjen. Barnet, kvinnan, är det första och största offret i den moderna kriget. Mm. Det slås under hela familjen det slås under hela samhället. Mm. Där vi förut såg kroppar ser vi nu fullständigt traumatiserade byar och städer av människor som har varit utsatta för det här. IS, Bukaran, al-Qaida... Alla använder det här vapnet. Och Stefan, man måste också visa för Det som gör att det blir så starkt det är att utanför så står den här vackra svenska naturen som är utanför din egen, ditt eget hus, vad jag förstått där du bor. Ja. och Vi ska se en scen, för det blir då det blir sån kollision och så smärta. för Så här ser också livet ut. Ja, och Den här lilla pojken han utsätts ju för en moralkonflikt. För Pappa frågar ju vid ett tillfälle eh, om de frågar dig om oss. Skulle du tala om vad vi finns? Är det det han frågar? Ja. Och, och, och då är pojken väldigt klok och säger just vad skulle du göra? Och Pappan är tvungen att svara. jag skulle inte berätta. Men om de säger pappan tänker skjuta din häst om du inte svara vad skulle du då göra? Han pressas hårt till de här konflikterna. som ju är själva frågeställningen. är Vad skulle vi göra själva i såna här situationer? Precis. Och om bilderna från den naturen grabben som har hästen som bästa kompis och rider ut... Så skulle jag vilja att det såg ut för alla. egentligen mm. idag. Men det är ju den idyllen... Eh, som jag känner hotad, och den delar jag med många. människor. Så jag har ju känt av den där oron som växer hos det svenska folket. helt enkelt. Det, då, det var där jag på något sätt tänkte att ja, men, den här oron måste komma till uttryck. Alltså. Nu tar man hand om den oron? Då? För det är ju viktigt att ett ett man måste samhälle få känner upp hopp. den tytan. Vi måste börja diskutera de här sakerna. Alltså, jag vill inte höra politiker som säger att ja, vi har inte något, något särskilt försvar. Köp en låda av konserver, och batterier och ljus och lägg ner i den så att ni klarar er själva. Det är inte riktigt den inställningen man vill ha. från politiskt håll, alltså, utan Vad Vi måste göra det är att leva oss in mer i de situationer som människor i andra länder som är i krig och hamnar i. För mig var det en väldigt stor chock att som grannar nu hemma få träffa alla syrierna. Vi var väldigt engagerade i flyktingmottagandet, ordnade hus med mera i våran by, alltså där vi bland annat nu har en granne med en familj mamma, pappa och sju barn, var fem var deras egna, De kom hem och satt i vårat kök och satt i visade vad de hade i sina mm. mobiltelefoner. Det var fasansfulla bilder, sånt som inte går så visa i tv. för att De är för otäcka. Och där där mitt från strider där de filmar med sina mobiltelefoner och sträcker fram dem och försöker filma när de ligger gömda. Skrämmande! Varför ska man förbereda sig? Är det för att, man ska... Jag menar att Man i alla fall måste engagera sig. Vi ja. kan inte ta freden för given. Vi måste vara mycket mer medvetna om hur det ser ut i vårt samhälle hur det ser ut i vår omgivning. deltar delta mycket mer. Alltså, var tillsammans med våra medmänniskor mycket mer. Och dela... All... Villkoren... Vi ser ett allt mer ojämställt samhälle växa fram. Det är precis fel utveckling. Alltså våra medmänniskor måste vi ägna oss mycket mer Vår empati får inte svalna. Stefan, det är som tur var kanske man kan avslöja inte helt nattsvart. På slutet finns det en strimma av hopp som också är viktigt att människor, inte minst unga människor känner. idag jag skulle faktiskt också vilja fråga dig om någonting som jag vet inte om du men vill det, men många förknippar det också med eh, filmer, en trilogi, som fick stort inflytande när de visades. Eh, vi har ju det här temat den här veckan. Släpp cannabis, är det vi fokuserar på. Fritt frågetecken. Många länder gör ju det idag och i USA väldigt många delstater. Och du gjorde en utav, eh, en av de starkaste... vad ska man säga, Ett statement också i den här debatten, i mitten på 60-talet. Den heter... Kan det var i tre delar. Ja. Modstrilogin. Den, ja, mods den första heter De kallar oss mods. Ja. Och det ett var... anständigt liv och sociala arv, ja. Så det spände över 25 år och följde just det du var inne på, där drogernas framväxt. Mm. Och kan man säga. Facit också. Folk börjar ju dö under den där perioden. Mm. Och de flesta dog ganska snart mm. efter mm. filmerna. Den, en av dem som du var väldigt starkt, kände starkt för det var Kenta. Mm. Ja, det är, många har ju dött där. och eh, De flesta är borta. Kenta dog hemma i vår egen soffa, så att säga. Och eh, Ja, det är en av de kamrater som jag inte har kommit över än, faktiskt. Nej. Jag kände mig väldigt hemma med Kenta. Och han kände sig hemma hos oss. Alltså, vi delade väldigt mycket livet. Vi kunde Och på alla plan, men han saknar jag. Hur ser du på utvecklingen där? just... ...att Det är så många länder som ett efter ett efter nu tillåter innehav av cannabis och man ser filmer. Det liksom går in i helt andra olika grupper i samhället. Vad är ditt förhållande? Ja, nu kommer ju nya generationer fram. alltså. Det är som ett citat jag Ja, just i en av filmerna jag ser den ena generationen efter den andra leda fram till slaktbänken. Så tycker jag. För jag tycker du. nämligen att den här nya generationen som kommer upp nu som har mycket överslätande inställning till cannabis jag förstår inte, för jag har sett för många va, så gärna har skrumpnat ihop under den drogen. Alltså. De som har dött har ju dött av tyngre droger heroin och så vidare. Nu ser vi ett mycket mer komplext fält med all import olika mediciner, droger allt möjligt som vi kan komma över hur lätt som helst tillsammans med de gamla tunga drogerna. och Då blir det en slags falsk debatt om de här lite mindre skadliga drogerna. Jag är emot dem också, därför att jag har sett för mycket i mitt liv. resultatet av dem alltså den här cannabis ner dig på cannabis och du, har ett, du är ett levande skal till slut. Alltså det, det får ju medicinska effekter. Det är ju hyckleri att påstå att det är ofarligt. Det är det inte. Du, du är en som aldrig ger upp, som. Du fyller 77 jo. om några dagar. bara. Ja. Vill... Men du kommer inte sluta filma? Jag har ju försökt. Jag la av och i två veckor. Jag har aldrig haft så tråkigt. Så att då förstod jag, nej, jag får fortsätta. Ja. Så att, nej, men jag tror också att man måste hålla sig igång, för att må själv bra också. Ja. och kunna vara en deltagande människa med empati och engagemang. för vårt samhälle Då måste man hålla på. Helt Vad är nästa... Om du eh, får upp pengar för det det handlar om nu för tiden... Ja. Vad är nästa... Eh, problemställning, för det är ofta så det utgår ja, ifrån. Jag vill ju inte tillbringa två, tre år i det perspektiv som jag har kvar med att försöka pengar, Nej. utan jag måste komma på ett fiffigare sätt för att göra den film som jag redan har i huvudet som just heter Barnens framtid. Men hur ska man finansiera det? Ja. Det är frågan alltså. Men man kan ju ha premiär på nätet, man ja. kanske inte behöver gå till biografen Nej. och skaffa de här miljonerna. Alltså. Men det är Barnets framtid? Absolut, Barnet som står i centrum för alla mina filmer, inte bara spelfilmerna. utan också, också dokumentären. De uppväxande, alltså de som ska ta över det här samhället. Mm. Där ligger mitt hjärta. Det är ungefär 200 dagar kvar till valet. Vad ser du som den viktigaste valfrågan? Det är nog vårt gemensamma liv. och Det finns så mycket forskning som säger att jämlikhet är den plattform som vi måste stå på. Så, utan den så ja, det, det går det inte. Alltså. Då får vi ett klassamhälle av mycket grövre sorter än det vi ser början på nu. Alltså. Mm. Stefan Jarl, eh, viktiga frågor som vi också har diskuterat här i programmet. Klassklyftorna växer nämligen. Tack för att du kom hit. Och jag kan också då säga eh, för alla som ska se den här, det tycker jag ni ska göra, Folkets bio. 23 februari. och Är det bio, betyder det Bio över hela landet? Det är över hela landet, ja. jag tror jag räknar det till 23 ställen. nu den går upp i ja. alla fall. 23 ställen och 23 februari. Ja! Ja, Tack för att du kom hit. <laughs> Tack ska du ha.